ambulans, klockan kommer landa om vi ska låta Cissi styra. Ja, pappa! Behöver du hjälp? Nej. Hultsfreds Amazonas, nu kör vi. Akta huvudet, annars blir jag halssuggen. Kommer krocka! Jag är Amazonan nu. Jag vill inte dö. Ja, hon satsar på emellan här. Hon tar den tajtaste passagen. Yes! Är ni med? Ja, vi är med. Woo! Akta huvudena! Är du med? Ah! Alltså grenar! Leo! Jag dör. Jerry har fått för sig att vi ska upp. Jag dör. Åh, tänk om jag ramlar i. Hej då! Vad gör du, Jerry? Du lämnar mig nu. Leo! Kan du komma tillbaka?